Ja. Ja, kära vänner. Påsken är inte riktigt över, nej, men ny vecka börjat. Det är måndag. Och ja, det har väl varit rätt händelserikt sista dygnen, om vi håller oss lite vid jordblyga uttrycket. Det är dramatik. Det är mycket dramatik. Och ja, vi tar väl och tar tag i den här frågan helt enkelt. Vi skriver den 18 april 2022. Ny vecka har börjat och nya veckor gör som alla andra veckor. De börjar med ett måndagsmys. Det är sant. Ja, det där är ju lite speciellt får man säga. Och det är ju så att stacklet är påtaget. Det går att se överallt. Egentligen kan ingen missa hur det här ser ut. Om man bara har lite ansträngningar i ryggen med revisionen av de egna känslogrunderna och värderingar. Det var inte som vi trodde. Det var på något annat vis. Ett annat sätt. Det fanns en annan bakomliggande tanke än vad vi blev lärda att det var. Det där var tragiskt. Ja, vi torkar ögonen lite. Ja, men egentligen ska man göra det innan man börjar, men det gör man aldrig helt enkelt. Det är lite vidskepligt. Nej, men som sagt, ni ska ha ett jättetack för allt ni gör. Ni ska ha ett jättetack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett jättetack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni blir bättre hela tiden. Ni ska ha ett stort tack för att ni följer telegramtjänsten och ni ska ha ett stort tack för att ni följer Free People's Movement på YouTube och att ni delar de här klippen. Och de tar en jävla fart och det är ingen som kan värja sig mot innehållet i de här klippen. Det är bara som det är helt enkelt. Vi står där vi står och alla andra står där de står. Och som sagt, deepstate.se också. Tack. Det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Det har jag sagt så många gånger nu så ja, det låter lite som en klyscha. Men det menar jag. Och vi kan konstatera kallt nu att om man tittar vad X22 gör till exempel så ser man att de säger någonting om att det handlar liksom på något vis om upplysning. Det handlar liksom om den här optiken att människor ska förstå varför de är lurade i en så närmast obeskrivligt stor omfattning. Det är ju lite udda det här. Det får man ändå tillstå. Och vi går i den takt vi ska och som alla förstår nu så kommer det här att koka in till någonting och det kommer komma in genom Ukraina också. Vad det kokar in till det är att det kanske inte är så där jävla hundra att importera de här jävla biokemlabben då i ljuset av att man har hållit på med barnfabriker i Ukraina. Och när det gäller de här organhandeln och foster och såna här grejer så det är Planned Parenthood alltså. Planned Parenthood International. Grundades av RFSL eller RFSU om man så vill då. Det svenska alltså. Det är liksom den dominerande faktorn på inom organhandeln på planeten. Det är fantastiskt det här. Och nu ska vi ta in de här labben i Sverige då. Det är naturligtvis inte alls tillsagt så att det gör de helt frivilligt för de vill att det ska synas att när det väl framkommer att man har, eller rätt sagt, det har man naturligtvis inte, det är klart man inte har gjort prov på de här barnen. Nej. För att till och med Expressen får skriva om det här, ja, då måste till och med en svensk kunna räkna ut vad som ligger i farans riktning i så mått. Och det här är ju naturligtvis vad det är nu. Och det tror jag faktiskt väldigt många börjar förstå. Eller jag vet att väldigt många gör det. Och ja, vi kommer som sagt tillbaka. Vi är i de här tiderna nu när man måste ta tillbaka jallarhornet. Eller rättare sagt, när man kommer att ta tillbaka jallarhornet ska jag säga. Och med allt vad det nu innebär i den här meningen. Då, det ska man säga också. Det här kommer att bli en fantastisk vår framförallt nu vill jag påstå. Och sen kommer det här mala på rätt ordentligt. Och
Andreas Järvenka är ju en gammal känd grindvakt. Vi har lite grindvaktstema lite grann så där. Och ja, Andreas Järvenka har ni ju sett och hört om i massa olika sammanhang på den här kanalen och i olika artiklar och så vidare, och en massa korrespondens jag haft med honom i de här sammanhangen. Men han har ju det lilla fallissemanget, alltså han tar ju inte gärna upp det här med skuldmättnaden och skuldmättnadens roll i det här och vad egentligen den för med sig. Det är ju det som styr och gör att alla de här politiska kosmetikaspelen måste spelas ut, och det hela går ju ut på att man ska försöka komma undan den skulden då, inte den monetära skulden utan att bli skuldbelagd för att ha ställt till det här medvetet. Och där kommer ju många ihåg då, ja, er undertecknad här då, som ställer då frågan om orsaken till den här tystnaden i det här. Alltså det går inte med mer finansiella habrovinker och konstruktioner och politisk kosmetika och så vidare. Nu är det mättat liksom. Ja, och varför han inte tar upp det, om det kanske är så att det blir dålig stämning då på redaktionen eller något sånt där kanske, som skulle påverka hans lönesättning en smula och såna där grejer, och kanske jag menar det då också i samband med det, din egennyttiga jävla råtta alltså. Nej, men jag sa ju inte så, jag var ju hovsam som jag alltid är. Ja, och som sagt, frågan är ju, kan systemet bli skuldmättat eller inte? Det är ju bara att börja där. Kan man med 100 kronor i, eller 100 miljarder eller hur många kronor man nu vill, eller enheter betalningsmedel, kan man ha en hur hög räntekostnad som helst? Kanske till och med högre än vad, eller? Nej, inte nej. Nej, precis, inte nej. Men det vill inte de ta i riktigt. Och hur kommer att den här räntekostnaden ackumuleras egentligen? Det är ju liksom ett inneboende systemfel i funktionen. Men det har man liksom på något vis ändå kört på. Och det har man gjort då av en anledning. Och den anledningen kan ju stavas då egennytta till exempel. Ja. Och sen får man den här situationen där när man får då en deflaterad realekonomi. Det vill säga pengarna försvinner ur realekonomin och in i den finansiella delen av ekonomin. Mm. Och när de försvinner ut där, då minskar den ekonomiska aktiviteten i realekonomin alltså. Den stagnerar alltså. Mm. Och sen försvinner de in i den finansiella delen och flödar in där liksom, inflaterar då den delen av ekonomin. Då får man någonting som heter finansiell tillgångsprisinflation i den finansiella delen av ekonomin. Och så får man stagnation i realekonomin. Ja. Och då får man någonting som heter stagflation. Och det här var ju sådana här kalanka-begrepp som jag hade hittat på, sa man då för, inte fan vet jag, decennium sedan eller två, sådär. Det här var ju mina hittepån bara, det finns inga sådana där ord. Och jag kommer ihåg när jag sa liksom, använde begreppet då, valutafinansiella systemet. Och då var det en riktig gammal, hederssosse va? Ja, från Tyresö där. Ja, han blev helt galen helt enkelt, för jag använde det. Vadå valuta och finansiellt liksom? Man såg den bara, antichrist. Ja. Men han kom på bättre tider, men sen dog han i för sig då, så det var ålder. Så det. Ja, ja. Jaha, och det är alltså frågan som Serenka aldrig ställde där. Kan systemet bli skuldmättat eller inte? Är det möjligt? Mm. Man kan ju dra det längre och säga så här, är det möjligt att systemet inte blir skuldmättat? Nej, det är ju inte det. Inte på en ändlig planet är det inte möjligt. Det kommer alltid bli skuldmättat på en ändlig planet, det är bara så. Ja, men plötsligt var Stockholm översvämmat av sparkcyklar alltså. Jag vet inte om man sparkar så mycket på den, kanske man gör. Ja, de kom från ingenstans och låg driver på gator och torg, övergivet blinkande i ödsliga skogsdungar eller nonchalant slängda i vattnet. De förfulade stan och var i vägen, och ingen kunde gå, kunde eller ville göra någonting åt saken. Det är åksugnas lycka, allmänningens tragedi alltså. Det är obegriplighet, det var ändå uträkningen bakom alltså. Det mest obegripliga heter det ju faktiskt. Sådär. Men det är skitsamma med deras svenska snart här. Dessa ofantliga mängder material och teknik och all denna logistik för att samla in, reparera, återdistribuera. Hur kunde det rimligtvis vara lönsamt för någon alltså? Och här kommer vi tillbaka till det här alltså. Om det blir för mycket finansiell tillgångsprisinflation, då blir det finansiell tillgångs
prishyperinflation. Då har vi haft ett tag här nu. Och det här kommer vi tillbaka till här nu. Men det här tar man ju inte upp i den här DN-artikeln som då i sin tur recenserar Andreas Järvenkas bok. Alltså det är en skock grindvakter som står där och vaktar arslet åt varann. Alltså. Ja, så att säga, VA-gångsförsvaret helt enkelt. Mm. Ett motståndsnäste. Ja. Det är mycket speciellt alltså. Det var alltså inte... var inte så. Alltså, svaret är enkelt. Det är inte möjligt alltså att göra det här lönsamt. Elcykelföretagen tävlar nämligen i startupens, det är alltså kategorin då, det schatteringen, speciella bubbelverksamhet. De förväntas inte ge någon som helst avkastning, åtminstone inte längre då. Istället ska de locka investerare som förväntar sig en blixtsnabb expansion och en monopolliknande framtid, en modell från techindustrin. Slöseriet ingår då i konceptet. Ja, man kan ju säga så. Men det är precis samma princip som man har använt sig av tidigare när man har sådär lättat på trycket genom olika marknadssegment. Man har haft en bostadsbubbla, man har haft en high eller techbubbla, man har haft någon annan jävla bubbla liksom. Och dotcom-bubblan och allt det här alltså. Och det här är liksom bara samma sak, fast nu är det ner på den nivån liksom att det blir liksom väl uppenbart om man förstår vad det här är för någonting i grund och botten. Och därför måste det komma de här fruktansvärda grejerna. Det är Putins fel. Och nu börjar det snöa, det är ryss-Putin, Putin-jäveln liksom och ja och så vidare. Det här hela tiden, det är helt enkelt Vladimir Putins fel det mesta här på jorden. Och ja, det är bara så alltså. Och ungefär så långt ifrån verkligheten ligger den svenska självbilden just nu alltså. På något märkligt vis. Hur fan kan det bli så här? Mm. Jo, men vi tragglar väl vidare lite i DNs den här lilla artikeln som inte är så jävla liten. Men alla pengar som vaskas, ja. Var kommer de ifrån? De regnar ner från den nya sköna finansvärld som växt fram som ett globalt lekland för smarta snubbar efter 80-talets avregleringar. Och när man skriver en sån jävla imbecil rad, då funderar man på att rösträtt, det är ju kommunalvalen eller inte alls som gäller för en sån lirare alltså. Och ja, frågan är ju om det ens är värt att... Jag vet inte. Där måste man definitivt införa någon form av passerkort in till det demokratiska systemet. För så där jävla imbecil kan man inte vara om man sätter sig som journalist och ska förklara hur verkligen ser ut för människor. Det går inte. Och ja, men visst, vi gör ingenting åt en grundläggande problematik som skapar den här framväxande situationen med skuldmättnad. Nej. Utan problemet var att vi gjorde så att det inte tog ännu längre tid alltså. Vi skulle haft mera regleringar på det. Ja. Mm. Ja, men jag vet inte. Det är liksom den inneboende naturen och karaktären på betalningsmedel, det är vad den är alltså. Och det spelar ingen roll hur mycket glass, stigel och skit. Man kan ju säga att det var kreditavregleringen då. Då kan man säga att när Bill Clinton drog upp FDS, Franklin Delano Roosevelts då sköna dollarns kyskhetsbälte har vi fått av Roosevelt, alltså Glass Steagall då, oskuld då, men det är ju skulden då liksom, efter införandet av Bank of International Settlements 1931. Det här vet ju ni och det här vet allt fler människor, men rätt många människor tycker det är rätt jobbigt att tänka rätt så lite. De tycker mera det är bekvämt att tänka inte alls eller väldigt fel. Det blir inte så ansträngande liksom. Mm. Men så blir det som det blir också när man inte tar sitt ansvar i samhället eller lever som en svensk, alltså sköter sig själv och skiter andra. Och med en förväntan om att det ska bli jävligt bra. Ja, det kanske är därför vi sitter där vi sitter. Därför att det är rätt så många som tänker på så vis. Men vet ju inte. Och det är lite komiskt också, för de här människorna tycks ha en idé om att om det skulle kuka ut i fria kriget så här, då är de bäst skickade naturliga ledarna och strategerna för att hantera den situationen för sitt eget bästa. Ja, de lär ju få hantera för sitt eget bästa i alla fall, men frågan är om det blir riktigt så jävla bra som de har tänkt sig. Det tror jag knappast, nej. Så kommer det inte att bli alltså. Jaha, och ja, det är som blåst upp värdet, ja, vad ska vi säga så här.
Ja, den franska världen som växt fram som ett globalt lekland för smarta snubbar efter 80-talets avregleringar. Alltså då. Ja, ett slags matrix-ekonomi som styr mer och mer av vad som händer i vår vanliga tillvaro, i den vanliga tillvaron, där vi dödliga löntagare, väljare försöker få ihop vårt vardagsliv. Ja, det är ju det, att det räcker ju inte bara att försöka få ihop för sig själv alltså. Då får man försöka lite mindre med den delen och mer med den andra delen, annars blir det så att säga kris i den andra delen som kommer att påverka. Det är skitsvårt på något vis att fatta. Det duger inte alltså. Man kan inte bara ägna sig åt sig själv hela tiden. Det finns inte på en karta. Det är ledning till upplysning, till vidare ledning och upplysning. Och det börjar vi bli riktigt eniga om inom alternativmedierna internationellt sett. Tyvärr har vi inte någon annan struktur eller organisation i det här landet som bedriver den typen av verksamhet utöver det vi gör på den här kanalen och som det fria gör. Det är ju det som är lite tragedin i det här. Och nu, alltså det fattar vem som helst. Om det handlar om det att få en ökad medveten befolkning. Jag menar, det går inte att hålla på och pillra med knappar. Det kommer inte hjälpa någonting. Det är ju att dra ner hela grejen till den nivån som makten finner lämpligt. Det är liksom inte svårare än så. Ja. Och ja, det är den som har blåst upp värdet på våra högst verkliga bostäder till absurda nivåer. Det är också den som har förvandlat gamla jämlika Sverige till ett land där de ekonomiska skillnaderna ökar snabbast i världen. Den har med andra ord kastat om hela den demokratiska spelplanen på ett sätt som ingen av oss har valt, nätt och jämnt begripit och oftast som en följd av diskreta förändringar i några finansregler. Ja, det är alla andras fel att vi inte har tagit vårt eget ansvar för vår egen situation i stort. Det är andras fel, naturligtvis. Fool me once liksom, men jag vet inte. Men det är det en alltså. Det är ju så. Vi får se det för vad det är. Det måste ta ett steg i taget. Det ska man också tillstå i det här. Ja. Ja. Det som förstått något om allt det här. Den utvalda skara som svalt pillret av rätt färg. Och som vanligtvis själva jobbar i finansvärlden. Är också påtagligt försiktig med att dela med sig av sina kunskaper. På ett för alla begripbart eller fattbart sätt. Förståeligt sätt så heter det väl ändå. Ja, ja. Vi andra ska vara desto gladare för ekonomijournalisten Andreas Järvenka. Jo. Det var han som för 10 år sedan i boken Vad är pengar? Den vet jag, han har tagit massa delar ur en viss blogg faktiskt. Men ändå. Plötsligt gav oss sanningen om hur pengar egentligen skapas, nämligen direkt ur luften, in i de välventilerade bankkontoren. Men Jesus alltså. Ja. Vilket än idag är själva pumpen i bubblan. Så fort du eller jag, eller Daniel Ek, lyfter ett lån, tillverkar banken pengarna som behövs för affären. Lika enkelt som svindlande eftersom banken tjänar på stora lån. Kunden vill ha dem och räntorna hålls nära noll, blir det oerhörda summor som tillverkas. Men det är inte så att de här räntorna måste hållas till noll och banken egentligen vill ta mer betalt. De skulle inte göra det om de kunde det. Alltså det är så dumt i huvudet det här så det liknar ju ingenting. Men det är alltså tvunget att kliva på det här spåret, antingen de vill eller inte. Men tro mig, vi ska få dem att framstå som de riktiga jävla idioter som de har varit längs hela resans gång. De har vetat om det här bra så jävla länge och har inte gjort ett sket noga för att förbättra tillvaron för samhället i stort. Det är bara så. Ja, men att göra pengar av ingenting är väl ett klassiskt recept för inflation. Men era dumma jävlar, det blir inte inflation i realekonomin när systemet är skuldmättat. Det blir en deflation, men det blir en finansiell tillgångsprisinflation i den finansiella delen av ekonomin. Men för att det här inte ska spåra ur fullkomligt så måste den dräneras ordentligt. Och då kommer den här startup-historien upp. Det vill säga, man startar då stuterier för enhörningar och sådana här saker. Och man börjar sälja då virtuell konst alltså. Och så vidare. Ja. Och det som, vad ska man säga? En konsekvens av det här, det blir det här också. Att det här med skatt på sånt. Men till exempel som Skattemyndigheten i Sverige så här. Eller om man chattar om swishpengar och sådär.
som en del höll fram som fan liksom. Okej, men vi tittar på den här då, liksom modellen. Men man bedriver, man är en swish-hora, säger vi så här då. Men vi säljer sex. Ja, det är inte förbjudet, men det var inte förbjudet att köpa. Men det var liksom själva sexakten, det var såna IT-rörelser så här. Ja. Det var allt. 5000 spänn. Eller så Hunter Biden kanske ett, men vi säljer virtuell konst. Vi säljer tankar. Vi säljer idéer. Och så vidare och så vidare och så vidare. I det här. Men eftersom allt det här bygger på en bluff och är helt friställt ifrån realekonomin, ja, då blir det så här på slutet också. Det kan inte bli något annat. Och det visste man redan från början. Och det fanns de som kunde räkna ut det här som inte var, så att säga, mitt i det där och satt på Brunkebergsåsen. Det är också helt jävla säkert alltså. Ja, och det är också vad som har inträffat, säger man då. Men inte i den strävsamma vardagsvärlden, utan uppe på den lyckliga Olympen där ägande och tillgångar ändå bara betalas med lån som betalas med nya lån i en lång stigande värdekedja som mest av allt liknar ett ofantligt globalt pyramidspel. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Ja, hur, vad fan skulle det annars likna liksom? Varifrån de sen kan nedstiga till jorden som valutasvin och flasha med sina Rolex och Lamborghini. Ja, ja. Man kan väl säga att den svenska avundsjukan har alltid varit hedervärt, ja, beteende. Sedan Andrea Cervenka skrev sin lilla ögonöppnande bok har priset på en trea i Stockholm mycket riktigt fördubblats. Och antalet svenska miljardärer mer än fyrdubblas. I sin nya bok Giri Sverige uppdaterar han oss lika underhållande som pedagogisk om allt som har hänt sedan dess. Inget land har ju krattat manegen. Man har hört liksom hur det låter. Det där har ni ju hört förut, eller för sig. För de här superrika gudarna lika duktigt som Sverige. Vi avskaffade skatten på arv, gåvor och fastigheter. Riksbanken har blåst upp låneballongerna genom att pressa räntorna till minusnivåer. Man kan fan inte tro att det är sant knappt alltså. Som sagt, men några mer röstningar för den där verkar inte aktuellt helt enkelt. Han är en fara för sig själv och andra. Klart. Ja. Och precis som man då kunde vänta, hur kunde han vänta det? Ja. Varför sa han ingenting om man visste att det var så då? Ja. Och har de ekonomiska klyftorna vidgats i rekordfart? Allt färre har blivit allt rikare på allt fler människors bekostnad. Jag tror ni har hört det med längre tid än vad Dagens Nyheter har funnits snart. Alltså. Det har blivit billigare att äga och dyrare att arbeta än någon annanstans i världen. Okej, undrar om det har blivit dyrare med arbetskraft också och varför? Gör det här egentligen något då? Ja, är det ett problem att 81 svenska dollarmiljardärer har tillgång motsvarande nästan hälften av landets BNP? Det beror på vad man frågar. Enligt Cervenka störs de flesta svenskar trots allt inte av att några är superrika. Själv är jag övertygad om att den här nygamla råkapitalisten snart har frätt, kapitalismen snart har frätt sönder idén om samhället och som gemenskap. Ja, men det är klart att om det handlar om pengar, om vi ska ha det som ledande värde, då kan man ju förstå att, men alltså, att torgföra sin egen filosofiska materialist som det här jävla DN-stolpskottet gör, det är fan häpnadsväckande omdömeslöst alltså. Man tror inte det är möjligt alltså. Ja, som sagt. Både Världsbanken och IMF har också påpekat att brant ojämlikhet skadar själva ekonomin. Tillväxt och produktivitet tenderar att sjunka och skuldsättningen i samhället drivs upp då. Inte bara för att folk behöver de allt dyrare lägenheterna, utan också för att stress och konkurrenshets, konsumtionshets då faktiskt, tilltar. SMS-lånen blir fler alltså. Ja, det där med att inte fatta det här, alltså lån är ju lån, antingen det står obligation eller sms-lån. Det är liksom, det är ett nominellt belopp, det är en löptid och det är en räntesats. Tre stycken faktorer. Men det är jävligt mycket för svårt att begripa det för någon som skriver i DN som det verkar nu. Det verkar ju helt otroligt det här. Men å andra sidan ska vi veta en sak till i det här, att de här, de befinner sig på fel sida om staketet och det vet de om. Så de kan lika gärna nu medverka till sin egen, så att säga, salig hädangång som offentliga personer i samhället. Och till en ny, helt ny tillvaro. Då de ska sitta i skogen och titta på en kotte och finna värdet i det liksom.
Ja, sådär. Jaha. Och ja, Kärvenkas exempel, ja, eller så här, dessutom gör ekonomiska maktkoncentrationen i samhället allt mer storbart för korruption. Pengar blir påtryckningsmedel. Politiker lockas med höglön och gör beslutsfattare kan sko sig. Kärvenkas exempel på svenska makthavare som växlat in sin karriär i tillgångsvärlden är genant lång och direkt obehaglig när fallet Stefan Ingves, riksbankschefen som personligen inte bara gjort tiotals miljoner på börsrally som hans egen räntepolitik har skapat. Han har också haft aktier i bolag som Riksbanken stöttar direkt med obligationsköp. Andreas Cervenka är ingen polemiker. Ändå verkar han vara otåligare den här gången. Alltså. Stilen är stramare och tonen är bistrare. Det har gått för långt, förstår man. Och säkert är det bara en tidsfråga innan nästa finanskris hemsöker oss. Värre än det första. Man tar sig för pannan. De där två trallgökarna kan sitta i samma fågelholk i skogen och kvittra med varandra. Alltså. Han avslutar med ett antal förslag till åtgärder mot kasinoekonomin för att se jämlikhet som ett ekonomiskt mål till att upphöra med sånt som nollränta, lånesubventioner, räddningspaket för banker. Och när man läser så långt är man beredd att stödja dem alla, samtidigt som man inser att även med hela listan avbockad så skulle grundproblemet kvarstå. Det är ju globalt. Oj, och lika lite som världen undgår klimatkrisen genom att Sverige bygger en vindkraftpark till, så lär vi undgå nästa finanskrasch för att Riksbanken höjer räntebanan. Vilket är en sida av saken som Cervenka gärna kunde borra lite djupare i. Här har han ju liksom inte något plus, men han i alla fall behöver inte känna att han får en pungjagare. Men det får han väl i och för sig ändå. Då. Vilket är en sida av saker som Cervenka gärna kunde ha borrat lite djupare i. Alltså, bitvis tyngs hans bok av alla rekordsiffror om svensk bubbelekonomi. Han vill att man ska baxna. Och det gör man. Men efterhand börjar man också längta efter vidare utblickar. Ändå etsar sig hans bilder från det nya Sverige fast. Kanske särskilt den av alla politiker från Göran Persson till Fredrik Reinfeldt som banade vägen hit alltså. För att sedan själva bli mångmiljonärer. Trots alla häpnadsväckande förändringar som sedan folkhemmets tid tycks en sak ha förblivit sig lik alltså. Staten och kapitalet sitter i samma båt. Harpsundsekan har blivit uppgraderad till en lyxjakt i Abramovich-klassen. Ja. Ja, det är väl ett wake-up call då, till nöds alltså. Men stanken alltså. Den vedervärdiga stanken av grindväkteri. Den tvättar man inte ur alltså. Nej. Då får man så här dyvelsträck. Det stinker vitriol om det här alltså. Rakt av alltså. Ja, vad får man säga? Det är ju... Man kan ju raljera kring det här hur mycket som helst alltså. Och vi tar väl en sväng med den här lilla verksamheten, vad ska man säga, som pågår då över landet just nu då. Den här, vad ska man nästan kunna uttrycka det som, att den här liran Rasmus då, det verkar vara en speciell lirare alltså. Det får man ju säga. Ja, den här Rasmus Paludan där. Hans farsa är liksom lite insyltad i såna här varianter också. Mm. Det är ju lite märkligt. Thomas Polvall heter han. På temat grindvakter alltså. Ja. Naturligtvis framstår det Svenska Journalistförbundets lilla hage. Bara det måste få vem som helst att fatta. Nej. Inte på en karta. Och det hjälper ju som sagt inte det här med 30-tals glada folkhem. Det kan ni ju bara glömma liksom. Det är ju inte så. Nej, men det är ju den tiden det här RFSU eller RFSL skapas alltså. Som sen skapar Planned Parenthood International. Organhandelsorganisationen. Det är det 30-tal då det här med Ivar Kryger hände. Det är det 30-tal som var upptakten till andra världskriget. Det är det 30-tal som la grunden till framväxten av det militärindustriella komplexet och underrättelsetjänstkollektivet.
Vilket i sin tur la grunden till det kalla kriget och så vidare. Enlighet med den här föreläsningsserien vi har. Ja. Det kan vara så att någon har tänkt i själva den övergripande pedagogiska riktningen på det här alltså. Alla de här att det blir som vi har sagt liksom. Det är, kanske inte är så att det är enbart av slumpen tillkommet. Det är verkligen så. Det kunde aldrig ha blivit något annat än det här. Och det spelar egentligen inte hur många gånger roll, eller någon roll hur många gånger man säger det. Det är ju ändå liksom, det är bara så det är. Och, men fortfarande så är det tydligen, upplevs det finnas en viss jordmån för de här, om vi ska kalla det för, lätt tveksamma utsvävningarna då. Där man då pratar om helt andra verksamheter som att enas eller gå upp i dimensioner eller snacka med Galaktiska rådet eller trycka på knappar eller vad det är nu tänkt att man ska göra. Eller bjuda på demokratifest eller... Ja. Nej, jag bara konstaterar det att det är liksom... Ja. Det är ju lite speciellt. Och när det gäller den här... Herr Polvall då, så kan man väl säga att han hade faktiskt det här en del att göra med Lars Vilks alltså. Mm. Men frågan är alltså, och den är inte sådär ingen retorisk fråga heller, det är möjligtvis en retorisk sarkasm då, man verkligen hade koll på det här med San Marino och neutraliteter, Wienkongressen 1814-1815 där. Införande av högsta domstolen i Sverige och USA 1809. Hade han verkligen det? Jag vet inte fan alltså. Men det är ungefär det som är nivån om man tittar på Cervenka och det här gänget alltså. Det är liksom, det är där, de klarar inte av att ligga särskilt mycket över dem. De är så att säga, eller som yngste sonen skulle säga, de är upplevlade liksom. Mm. De är på sin högsta nivå, de kan inte vara högre än så. Alltså det, ja. Och sen får de göra ett habilt jobb där. Sådär. Det kan man ju tänka på nu i det här tider av när vi ser att Mellanösterns samlade manliga yngre befolkning går man ur huset för att slänga sten och tända på polisbilar, samtidigt som vi har en skock med ministrar från alla berörda länder i regionen som svenska medborgare. Alltså man måste liksom börja fatta här någon gång liksom att det verkar som att vi har intervenerat på inte bara ett sätt i de här länderna, för att det finns en telekominfrastruktur, det finns en kraftförsörjning och så vidare och så vidare i det här alltså. Och det är det där bolaget som ligger under kontroll för av amerikanska justitiedepartementet, DOJ där. Mm. Men det kanske inte heller spelar någon roll såna här saker. Nej, just det, de hade mutat det där gänget också. Ja. IS. Ja, så ja. Mm. Ja, men det är Putins fel säkert. Och inte bara det är då Putins fel, utan det är hans fel också att det här blir en ny rävsax att spara med de här Rysslandsfonderna. Man får inte ut de där pengarna helt enkelt. Och vi har ju sagt det förut, när så att säga, sparken kom på penningpungen, då börjar hjärnan i alla fall att arbeta på svensken i någon form av ökad omfattning. För de är ju pigga, Sverige är pigga på det här. Vi har inte så mycket, vad ska vi säga, kompetens och själslig kompetens där med själsliga värden. Alltså det är en obruten mark. Och vi kan ju säga så här, i den meningen så är det ju en fantastisk situation som vi befinner oss i just nu. Det måste man ju faktiskt också tillstå. Vi kan ju kallt konstatera att det finns ju inte möjligtvis någon annan befolkning på hela planetens yta som har en sån enorm själslig utvecklingspotential. Det måste ju vara, det är ju fantastiskt att känna så här. Det kan man ibland känna att det kunde ju vara lite mindre av det här utrymmet, kanske mer av själva utfyllnaden då. Men ja, det var för att vara glad för det lilla. Så är det ju också. Mm, faktiskt. Jaha, och vad ska vi säga om det här med, som man säger, Turkiet då har ju naturligtvis
satt tummen i spåret här. Och det är möjligtvis att det beror på att han har sett den här bilden och Recep Tayyip Erdogan. Han måste fylla sin del i det här. Och han måste ju naturligtvis ha det här superinfiltrations... eller superinfiltrerade strukturen med i bilden här då. Då. Mm. Alltså, de har funnits länge i Sverige, turkarna. Sådär. Så det är ju jättelänge. Mm. Och det är ju faktiskt, det ska vi nog vara tacksamma för också. Men för att de här entiteterna samtidigt inte ska väcka sig för starka och bli homogena måste man göra som man gjorde då i Mellanöstern till exempel. Man kan inte bara ha sunnisekteristisk extremism, man måste ha shia-muslims extremism också för att kunna backa upp det, eller väga upp det här och hålla igång den här. Ja, här ska genom sönder. Man måste till exempel, har man mycket turkar här som kommer i arbetskraftsinvandringen så får man inte liksom bli så att de här börjar bilda liga helt enkelt och kommer på en massa saker att ja, men vi har ju liksom en annan gemensam grund så vi kan använda den gemensamma grunden till att faktiskt göra någonting som vi tycker verkar bra här. Alltså, för de kanske ju rent av kan se då liksom att det här verkar ju nästan lite korrumperat det här landet. Det kan ju vara så de upptäckte det, menar. Mm. Men så får man göra då liksom korruption i korruption hela tiden. Så när man väl har tagit hit den här motparten då, PKK, så måste man ju naturligtvis då se till att den här parten inte får en massa egna jävla idéer hit och dit. För mycket alltså. Det här måste hållas på en lagom nivå. Man gör dem lite bidragsberoende helt enkelt. Och sen så får det bli en massa kurdiska föreningar helt enkelt och sån här grejer. Man införlivar dem i det här... ja, Föreningssverige till exempel. Mm. Men det här blir ju lite dåligt på slutet alltså. Men de har ju varit med i allt från Palmemord till jag vet inte vad och figurerat i olika sammanhang. Mm. Faktiskt. Och det var till och med så att ledande kurder i det här landet förstod att det var så här gick till. Att det här var riktigt korrumperat hit och dit. Och för att stävja den här korruptionen då så vart det ju som det vart då. Liksom man kunde inte direkt gå till, ja, till staten och gnälla. Vad skulle man gjort liksom? Det gick ju inte. Nej. Det var bara att konstatera det att man blev blåsta hur som helst alltså. Turkiska försvarsministeriet har hur som helst släppt bilder från sin militära offensiv mot kurdiska styrkor i norra Irak här. Alltså, Ankara inledde sin senaste kampanj mot militanterna, miliserna heter det då alltså, som de betraktar som terrorister på söndagskvällen. Och det här är ju någonting som sker just nu. Och det är naturligtvis en ruskig tillfällighet i tiden samtidigt som Kina gör utspel i ekonomiska sammanhang. Ja. Och Ryssland gör vad de gör i Mariupol. Men det kommer vi tillbaka till, alla de här tre sakerna. Ja, ja. Hur som helst då, när turkarna gör det här så händer någonting. I de här länderna känner de ju till då att deras egna ministrar inte sällan och av någon inte helt okänd anledning, alltså även har ett svenskt medborgarskap. Att de dessutom har låtit det här fortskrida under lång tid, att de har det, de här ministrarna. Det kanske säger lite om inflytandet i de här länderna. Jag vet inte exakt hur dumt det ska behöva bli. Men ja, ja, det får väl vara som det är. Men att de har låtit det fortgå i alla fall, då, fast de har känt till det. Det säger ju att det faktiskt föreligger någon form av planering i grunden för det här. Och det får man ju faktiskt minnas nu här hela tiden alltså, och inte titta sig yrt omkring varje gång det händer någonting. Ja, som sagt, ja, vi kan väl säga så här när det gäller de här jallarhornet då, eller the bullhorn som man säger i USA då, då är det ju som det är, va? Elon Musk har ju en plan då för det här. Och man kan ju säga så här, alltså, nu är man inte säker på om man agerar ensam eller inte. Det behöver man ju inte vara ett skit orolig för. Man kunde inte göra någonting om man inte hade en rejäl uppbackning. Och alltså är det här planerat sin lång tid. Det är liksom inte, det här kan inte vara på något som helst annat vis. Det är inte ens nära, det är inte någonting som behöver diskuteras knappt alltså. Ja, och som sagt, men med tanke på vitriol och rädsla från vänstermediekomplexet vet vi att hans mål stämmer överens med, ja, många stålivåra då. Och han ses som ett hot mot den djupa statens kontroll. Alltså vad gäller de första steget i planen så är det här ganska enkelt då. Man erbjuder alltså en
jättemassa pengar då, över vad det rimliga nominella värdet är på värdepapperna, alltså aktierna i det här fallet då. Och, ja, och det är långt över marknadsvärdet, alltså ett obestridligt erbjudande i affärsvärdena. Så de som har köpt aktier gör inte det sällan för att få, så att säga, egennytta helt enkelt, vinst alltså i det här. Mm. Ja, det ser man, ja. Mm. Det är ju lite käckt, är det inte det? Lite själsligt stort liksom. Ja, men hur går det då med BlackRock och de här och Vanguard nu? Det är konstigt alltså. Ja, och om man inte tar det här budet nu som styrelsen då, och det ska man ju säga först och sist, alltså, en styrelse är ju en styrelse, representerar ju inget ägare. Det finns ju till och med folk i den här Twitter-styrelsen alltså, som inte ens har loggat in på Twitter. De pysslar med något helt annat alltså. Det borde man förstå redan där alltså. Mm. Ja. Och ja, som sagt, det är, om de förnekar det här budet då, eller säger nej då, då säger ju Twitter-styrelsen att de gör det. Men vad händer då egentligen? De här ägarna som ändå vill ha avkastning på sina aktier, de skiter väl i Twitter liksom. De bedriver ingen verksamhet. De har köpt den här aktien i spekulativt syfte liksom. Så vad är problemet? En styrelse som skiter i ägarna. Okej. Okay. Vill man ha ett prejudikat för investor eller? Nej, skämt på sidan. Men ja, lite så, ni fattar. Nu börjar det bli varmt också. Det är ju faktiskt härligt. Det är inte den här kalla vinden som viner hela tiden. Ja, ja. Och om de nekar det här budet bevisar de att de motiveras av något annat än pengar alltså. Bevisar att Twitter inte, det är ingen sån affärsmässig grej, det är något annat, det är ett verktyg alltså. Det bevisar att de värdesätter förmågan att censurera, undertrycka yttrandefrihet, kontrollera informationsflöden och manipulera allmänhetens uppfattning. Det är vad det visar däremot. Och med tanke på deras trohet till ena sidan av gången då, eller av staketet, bevisar det att politisk partiskhet har infiltrerat sociala medier och armerat eller gjort de här till vapen då av de här privata företagen för att kringgå grundlagen. Och allt det här kulminerar till en sista slutsats, att Twitter inte är någon affärsmässighet utan bara en förlängning av DNC, alltså Demokratiska nationella kommitté, alltså används för att missbruka rättigheten som skyddas av konstitutionen, och att psykiskt manipulera massorna för att ändra på val och ta politisk makt. DNC sysslar med förräderi alltså, politisk och psykologisk krigföring på bekostnad av befolkningen, och det är där vi är nu, och vad Elon bevisar mitt på ljusa dagen för världen att beskåda då i det här. Mm. Och det är ju lite speciellt alltså. Det är ju, det här budet är ju vad man kan säga då som omslagsbilden visar nu. Alltså det är kanariefågeln i gruvan om man förstår det här. Det är ju liksom, det är fortfarande indirekt så alltså. Men det är inte tyst alltså så, det är bullrigt. Och det är samma sak med Cervenka och den här byfånen på Dagens Nyheter som skriver artikeln om Cervenka. Som Cervenka kanske hade skrivit själv ändå. Ja, ni har ju. Ja, ja. Som det är alltså. Ja, Saab har stigit 61% sedan kriget då. Och det kan man ju tänka en gång extra på kanske i det här läget. Men ja, som sagt. Mm. Herr Zelensky, den här komikern i Ukraina då, han har ju en del grejer att pyssla med. Så han har en del att stå i helt enkelt, så är det ju. Ja, och det kan man väl tycka är liksom rättmätigt som president och såna här grejer. Och, men samtidigt så ska man ta till sig det här, eller försöka komma ihåg då, att det här har ju en tendens att vara så att allting som man beskyllde Donald Trump för att göra visar sig sen med tiden vara tvärtom. Och allting som man beskyller Vladimir Putin för kommer med tiden också visa sig vara tvärtom det också. Mm. Här har vi något konstigt nu i det här läget. Här har vi herr Zelensky som då helt flagrant beskyller ryska styrkor för att ha tortyrkammare i södra Ukraina. Uh-huh.
Det känns nästan som man talar om att vi ukrainare, vi har tortyrkammare. Mm. Inte det lite speciellt? Så säg. Jo, men det är väl det, va? Det vill jag nog påstå. Jaha. Ja, och som sagt, påpassligt har då Conny hunnit in där och säger så här, vad han egentligen säger är att ryska styrkor har funnit ukrainska tortyrkammare. Ja, det var inte så jävla Göteborgs roligt sagt i och för sig, alltså. Nej, men jag har inte läst det. Jag har faktiskt inte gått igenom det här innan heller, alltså det brukar jag inte göra så där, men ja. Men i alla fall, och som sol kommer efter regn så kommer den vidare koordinationen upp i ljuset av verkligheten, och vi undrar därför, återigen, violblygt alltid alltså, var skulden för det här skapade pandemin kan tänkas hamna till slut alltså. Och om inte den lilla räkningen kan bli väldigt svår att hantera för ett litet exportberoende land som antas, ibland misstas, för att vara en humanitär stormakt. Det där med att upptäcka att välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare kommer att leda till upptäckten av helt nya själsliga dimensioner hos den svenska befolkningen, alltså för den svenska befolkningen själv alltså. Så kommer de att se att nej, fan, vi är inte så jävla bra, vi är på hela taget rätt värdelösa. Och det här sker alltså nu i anledning att Kina varnar för betydande svårigheter framåt. Och det kan man väl säga är väl inte så konstigt. Och Xi Jinping, han vet precis vad han gör alltså. Och tillväxten är högre än föregående kvartals 4%, men lägre än det styrande kommunistpartiets mål på 5,5%. Det verkar som det här är någon form av förväntningsspel helt enkelt. Det handlar om optiken, det handlar om tilltro för systemet. Det här ser ut som det gör nu. Ja. Ja, orosmålen hägrar i horisonten och siffrorna till stor del inte inkluderar den flera veckor långa nedstämningen av Shanghai alltså. Det här med Hongkong och Shanghai och Hongkong, Shanghai Banking Corporation, narkotikabanken där, alltså den som tvättar alla pengar fortfarande av alla knarkhistorier, i alla fall till stor del. Alltså den är ju tidigt, så att säga, i näringskedjan i det här sammanhanget. Och ja... Kina håller fast vid sin nollstrategi mot covid alltså, och det kan man väl säga så här att i det fall man håller fast vid sin nollstrategi, då tänker man ju också göra gällande då att det här coviden, den är ju alltså väldigt farlig, det håller man fast vid här, och det har ju WHO sagt också, så det finns ju ingen anledning att betvivla det då. Eller hur? Och sen sa ju de här kineserna någonting väldigt, så att säga, för svensk vidkommande illavarslande när de sa så här: Sverige, det kommer att bli ett svart hål i covid-sammanhang när man inte stängde ner och hade sig. Det var Kina på att peta i det. Vad konstigt. Vad vill man ha sagt med det, tror jag? Vilka kan tänkas få skulden för det här? Och det blir väl inte så mycket bättre av att vi tänker importera de här biokemlabben från Ukraina. Och att det visar sig att de har haft barnfabriker i Ukraina. Ja. Nu har de tortyrverksamhet också. Det verkar mest vara bra det där. Vi sa ju det redan tidigt då, att det här kommer komma in från Ukraina. Och det tror jag faktiskt de flesta kan konstatera, att det verkar fan om det blir så alltså. Det verkar jättesäkert helt enkelt. Fantastiskt. Ja, det är ju lite sådär... Vi måste vara medvetna om att i och med att de inhemska och internationella miljöerna blir mer komplicerade och osäkra, så får den ekonomiska utvecklingen, så står den ekonomiska utvecklingen inför betydande svårigheter och utmaningar, säger talespersonen Fu Lingui vid landets statistikbyrå alltså. Och ja, vad ska man säga? Det slår ju hårt mot så här, leveranskedjan, leverantörskedjan alltså. När den kinesiska ekonomin nyser så får den globala leveranskedjan en förkylning, skriver bolaget, ett bolag då i det här sammanhanget i en kommentar då. Och Natixis heter det, ett franskt bolag. Och ja, det är ju lite sådär... Bolaget har tidigare beskrivit nedstängningen som potentiellt värre för den globala ekonomin än Ukraina-kriget. Mm. Så ja. Men att vi får vår slänga av sleven i Kina, det... Ja, men det tog du väl vara rätt givet, va?
Det verkar vara rätt givet att Ryssland har med saken att göra. Mm. Det verkar rätt givet att USA finns med i den här ekvationen. Det verkar rätt givet att Recep Tayyip Erdogan finns med i den här ekvationen också numera. Och där har ni den, voilà, bilden liksom. Ja, ja. Igen alltså. Jaha. Ja, bolaget har tidigare beskrivit nedsträngning som potentiellt större eller värre då för globala ekonomin i Ukraina. Eftersom staten står för 40% av landets BNP och Kinas ekonomi som helhet är 10 gånger större än Rysslands alltså. Det här är ju rätt så rejäla grejer. Substantiella skulle man kunna säga om man ville vara lite petig helt enkelt. Ja, sådär. Jaha, och talibanerna trycker undan IS i Afghanistan, men då börjar det skorpa till sig i Pakistan då. Och ja, vad ska man säga? Det ska väl samlas ihop då på något vis det där, verkar det som. Faktiskt. De här är ju någonting som sorterar lite grann utanför folkrätten. Det är ju legoknäktar. Och de är bara där för att tjäna pengar på döda andra människor. Och då hamnar man lite snett på bollen i det här. Som i Ukraina till exempel med Azovligan och den här skiten. De är lite snett på det faktiskt. Och det kommer vi tillbaka till igen alltså. Ja. Det är ju lite halv speciellt alltså. Just nu. Det får man nog fan säga alltså. Och Hunter Biden-skandalen kryper närmare underlivsporslinet i USA. Och han kan ju alltså få kåken då för de här laptops from hell då. Alltså. Och vi får ju se. Vi har ju varit på det här många gånger. Och det här säger också då Steve Bannon nu helt enkelt i Sky News, alltså Joe Biden kan åtalas för innehållet i sin sons laptop, och det kommer ju bli oerhört svårt och naturligtvis att värja sig från innehållet på, det, på så vis, och så hävdar de att man inte har något med saker att göra och såna grejer. Nu finns det ju kontoutdrag, nu finns det mailkorrespondens, nu finns det hur mycket som helst, och nu finns det liksom till och med då de rekvisit som krävs för att faktiskt styrka ett uppsåt alltså. I form av vilka dataslagningar har olika människor gjort i olika sammanhang. Och dessutom visade det sig att den här historien med Sassman-delen då, den är ju inte bara så, utan det är ju dessutom så att det är fabricerad information i det här också. Och det har man ju vetat om när man har så att säga följt upp det här hela tiden. Och det har man gjort hela tiden, så det är inte så mycket att be för. Helt enkelt. Ja, det blir en dominoeffekt av sällan skådat slag i det här. Och det här börjar väl så sakta rulla ut sig faktiskt. Och det kommer ju gå mycket fortare alltså. Och som sagt, det är dags nu alltså. Och det här med Elon Musk är kanariefågeln i gruvan. Nu blir det jävligt svårt för den djupa staten att hålla ihop det här. Det är ett som är fullständigt helt jävla säkert. Och som sagt, det är tyst från Saudiarabien i många sammanhang av någon anledning. Och det kommer att komma en allt stridare ström av omvälvande information. Alltså, det går inte att bestrida de här grejerna. Det ligger liksom i sakens egen natur att det är den typen av information som kommer att komma nu. Alltså. Och vi har ju tjatat om den här pansargeneralen. Den amerikanska där med lilla bullterriern och med sina elfenbenspistoler, alltså kolvarna på pistolen i alla fall. Och den här historien med Hörningsholm, den här historien med Stella Polaris och så vidare. Och som sagt, vi har gjort ett avsnitt om det här och jag tror det ligger upp i alla fall nu. Och det här är värt att sätta sig in i alltså. Och det här hänger ihop jättemycket faktiskt. Det här är viktigt nu. Och det kommer naturligtvis att sätta sin prägel på den kommande utvecklingen och vad som sker inrikespolitiskt i USA också. Tänk så förärligt. Att dra på sig så mycket ilska. Det är fan smått bra jobbat alltså.
Men kräla i kanterna, liksom i dammet på dammrotterna under sängen liksom, och nu gömma sig hela tiden. Men till slut, den där lilla masken blev liksom världens jävla boa konstriktor liksom. Ja. Det var ju lite så där helt enkelt. Tyckte omvärlden nu när de upptäckte det. Så där och ja, det här med nazisterna i Ukraina, det här med eugeniken, Margaret Sanger, makarna Myrdal, nazismens uppkomst, Thule-sällskapet, Thulehusen, arresteringsprocesserna, Thuleförsäkrings AB och så vidare i all oändlighet. Mm. Planned Parenthood International, RFSL eller RFSU och vilket man vill. Ja. Det är märkligt ändå alltså. Pride-rörelser och annat. Kommer ju därifrån. Så passande. Helt enkelt. Mm. Hillary Clinton. Tycker att Margaret Sanger var jättebra. Hon var lätt rasistisk skulle man kunna säga. Ja. Hon tyckte att eugeniken var fantastiskt. Ja. Rasbiologiska institutet. Kaiser Wilhelm-institutet. Och så vidare. Mm. Men vi har ingenting med någonting att göra. Himmler. Den jävla löken alltså. Ja. Ja, som sagt. Och man säger då från... Ja... 12 april säger man så. Anonymous skrev då liksom att det handlar om spirit of the spiritual companion of Patton. Och ja, han kommer och så att säga, det kommer att sätta sin prägel på det här. Han var ju i Sverige. Och titta gärna på den föreläsningen också. Be era vänner titta på de här föreläsningarna. Det är ju fantastiskt där. Det är nästan 100 000 nu på en och 90 000 på en annan. Och det är ju rätt mycket på 2 föreläsningar. Så där. Ja, det vore ju bra om vi kunde komma upp 250 000 på 2 då. Kom igen nu. Ja. Som sagt, det här kommer att bli någonting då alltså. Och ja, de gör nu videofilmer på vad de har hittat i Mauripol. Men det kommer inte bli något bättre av det här alltså. Det finns inga, under inga omständigheter för svensk vidkommande så kommer det här att bli så jävla lyckat. Och man kan ju tänka sig hur glada de måste varit på horhuset då när man var tvungen att säga nej, vi ska ta hit alla de här forskarna och deras fina forskning. Säger man innan man vet mer specifikt vad man har forskat på. Det måste varit kul. Vilken överraskning det skulle kunna bli. Ja, ja. Kan ju vara tjusigt om kommer barn med 3 huvuden och såna här grejer. Kan ju vara fantastiskt bra. Jag vet inte, kanske inte då. Ja, ja. När... Och vi har den här kul grejen också. Mordet på de här facktopparna är ännu inte uppklarat. Och det här vill man då från Aftonbladets sida då, och den här herr Persson, va? Han vill slå ett slag för det här och han tycker att det där vore viktigt alltså. Och få lite rätsida på. Och jag vet inte riktigt om det är så man ska se på saken. Det här är ju vid tiden för då Sovjetunionens eller Warszawapaktens kollaps. Ja. Och vad händer då? Vad gör Sverige för någonting? Jo, de skickar dit folk som ska hjälpa till att organisera arbetskraften i fackföreningar. Ja, lite som ja, solidaritet kanske i Danskvarvet, eller nej, Lechowensa och såna grejer, jag vet inte faktiskt. Ja, då lät som en rimlig och en sjaskig berättelse. Prostitution är dessvärre något som återkommer i historien om svenska män med makt, och det blir alltid lika pinsamt när det avslöjas. Oavsett om vi talar om kungahuset, ministrar eller kommunala tjänstemän på arbetsresa till Bryssel. Eller fackliga ledare för den delen alltså.
Ja, de sista månaderna av Sovjetunionens existens var Tallinn dessutom en mycket våldsam stad. Alltså. Men är den officiella historien hela sanningen? Är det ens en del av sanningen? De här frågorna finns då i en podd, Mordet på facktopparna, som ja, tar upp de här sakerna. Och det är ju lite speciellt. Alltså. Och han säger då att jag kommer ihåg ett möte med en akademiker från det sovjetiska kommunistpartiets institut för ideologiska studier den där vintern. Han försökte förklara att sovjetsystemet faktiskt inte var så illa tänkt, i alla fall inte från början då, trodde han i alla fall som sa det. Ja, det handlar ju om att utrota fattigdom och ge människor ett värdigt liv. Han sa det med sorg i rösten alltså då. Och vi visste ju båda då att resultatet hade blivit det precis motsatta. Istället för rättvisa hade man fått korruption och privilegier alltså. Och här i Sverige har vi ju faktiskt inte haft någon institutionaliserad korruption i och med Stockholmsbyråkratin. Och den har ju bara funnits i ett halvt millennium då, så där, lite längre alltså. Så där. Men det räknas inte riktigt på det viset. Alltså, för övrigt har den funnits i 500 år till, så man kan väl säga 1000 år då, i alla fall. Utan att genera sig jävla minsta. Och ja, det är ju speciellt får man säga när herr Persson får tag i de här frågorna helt enkelt. Och, men det som är ännu mer tänkvärt i det här, det är ju att tänk vad tidigt Sverige var ute med det var inte bara hoven alltså. Och någon tyckte väl förmodligen då att det där var väl ändå det minst lämpliga av allting just nu. Vi ser, vet väl för fan vad de där två håller på med. Och då blir det lite samma sak som med kurderna där, va? Det liksom blir feta kompli eller PKK där. Det är alla de här morden som kurderna hade pysslat med då, eller Sasa pysslat med i vart fall. Ja, det var ju trots allt interna angelägenheter och det gällde ju korruption alltså. Och här kommer det två svenskar. Två liksom Stockholmsbyråkratins fanbärare och ska hjälpa till med demokratiseringsprocessen. Häpnadsväckande nog så blev de mördade. Ja, tänk så konstigt. Ja. Man får väl, ja, som sagt. En sak som är lite udda med den här faktiskt artikeln. Så är det så här, alltså, journalistiken kan ställa frågorna och den kan påminna om hur kort tid det faktiskt har gått sedan framtiden för stora delar av Europa stod och vägde mellan den ena sidan diktatur och slutenhet och den andra sidan demokrati och öppenhet, va, liksom, lalala, men ändå då, ja, idag känns det både men håll i minnet bara så här, idag känns det både smärtsamt och nödvändigt, säger han alltså. Vad är det han säger egentligen? Säger han att det har varit svinkorrumperat här och vi har hjälpt till att korrumpera överallt annars? Så där, ja. Så kan det vara, ja. Jaha. Och som sagt, en mycket makalöst slumpartade tajmingen i att Turkiet slår ut en offensiv mot PKK i Irak. Alltså. Ankara har plötsligt påbörjat en stor gränsöverskridande militär offensiv som riktar sig mot militanter i Kurdistans arbetarparti PKK i norra delen av Irak. Då. Och Irak, ja, där de hade ju en försvarsminister där som hade svenskt och så vidare och så vidare. Så det allt är som vanligt alltså. Och ja. Det är ju lite som man kan säga, det är Stockholmsbyråkratiskt på många håll. Och det känns lite som att det mycket går ut på det här hela tiden. Och ja, det handlar ju naturligtvis inte om att begränsa den djupa statens kärna rent handlingsfrihetsmässigt. Det handlar ju inte om alls nu. Nej. Ja. Och hur fan är det då egentligen med den här bilden då som Johanna gjorde? Eller hon och jag gjorde ju det. Ja, hon ritade i alla fall. Ja, hur fan är det där egentligen? Konstigt alltså. Och de här koordinerar ju sitt alltså. Och man har ju då visat till exempel den här Sassman-grejen, utan man har ju liksom spelat de här varianterna ordentligt alltså.
med de här deltagarna, Sassman och så vidare. Och det här kryper ju tillbaka in på det här med Seth Rich nu. Och det kommer inte bli så mycket att be för. Helt säkert inte. Nej. Durham pekar nästan på Seth Rich nu. Och det här DNC-hacket från Ryssland. Det kunde inte vara något hack. Alltså hastigheten. Överföringshastigheten. Det gick till en... Ja, ett fickminne alltså. Det är bara så. Det kunde Bill Binney förklara ordentligt. Och kan han vittna om också. Eller har väl vittnat också, så vitt jag förstår. I den delen. För länge sedan redan. Mm. Julian Assange. Har han en roll i det där? Ja, det har han. Ja. Men då blir frågan, vad har Marianne Ny för roll i det här? Och svenska rättssystemet, vad är det för roll i det här? Att det har en roll. Det har vi fått klart för oss. Och det fick vi klart för oss av Robert Bryan, förra nationella säkerhetsrådgivaren i USA under Trump där. Mm. Vad var det ju, ja. Men vad händer då om Ryssland haft hjälp av delar av amerikanska justitiedepartementet för att kartlägga legoknektverksamheten i Ukraina? Ukraina har ju Ericsson i kontroll av telekominfrastrukturen, och Ericsson i sin tur sitter i kontroll, eller under kontroll av amerikanska justitiedepartementet. De kommer ingen vart. De sitter där de sitter. Ja. Det är ju undligt. Är det inte det? Mm, kan man tycka. Ja, ja. Som sagt. Och ja. Ryssland ja, publicerar data nu på legoknäktarna då i Ukraina, och man kan ju säga att om man har då i princip ja valda delar av amerikanska underrättelsetjänstkollektivet, valda delar av amerikanska rättsapparaten, valda delar av den ryska diton då. Och förmodligen också en hel del från Kina i de här sammanhangen. Mm. Då lär det vara vad det var. Eller vad det är, helt enkelt. 400 utländska knäktar då är fortfarande instängda med Europol, där Kievs styrkor har vägrat ett erbjudande om att kapitulera då klockan 1 igår eftermiddag då. Ryssland publicerar uppgifter om utländska legosoldater. Alltså de, omkring 6824. Det är rätt noga alltså. Här, ja. Utländska legosoldater från 63 länder kom till Ukraina för att slåss för Vladimir Zelenskyjs regering, uppgav det ryska försvarsministeriet på söndagen igår. Alltså. Av dessa har 1035 förstörts då, eliminerats då, medan flera tusen finns kvar. 400 utländska knäktar är inspärrade i Mariupol, där de nationalistiska styrkorna, inklusive de nynazistiska, ja, också knäktarna då, har vägrat att kapitulera. Och då, de är ju alltså inte inom ramen för folkrätten i det här. Den mest talrika gruppen utländska krigare, eller knäktar då, är 1717 anlände från Polen, medan cirka 1500 kom från USA, Kanada och Rumänien. Upp till 300 personer kom vardera från Storbritannien och Georgien, medan 193 kom från de turkiskt kontrollerade områdena i Syrien. Och därför kan vi ju säga så här också, att helt säkert så är det så att den turkiska underrättelsetjänsten också finns inblandad i det här. Alltså det är ju liksom inte mycket egentligen att be för alltså. Och dessa siffror tillkännagavs på söndagen av försvarsministeriets talesman generalmajor Igor Konashenko. Enligt generalen har 1035 utländska legoknäktar dödats av ryska styrkor och 912 har flytt från Ukraina, vilket lämnar 4877 aktiva i städerna Kiev, Kharkov, Odessa och Adessa heter det, Nikolajev och Mariupol. Ungefär 400 av de här utländska krigarna då, eller knäktarna, är fortfarande inbäddade i ukrainska nationalistiska bataljoner i den belägrade hamnstaden. Man gör ju liksom så, man fulförstärker ju lite grann därför också. Uppdrag då Konashenko. Men med större delen av staden under rysk kontroll har dessa styrkor grävt sig ner då i de vidsträckta metallurgiska anläggningen i Azovstal. Ett gigantiskt sovjetiskt byggt fabrikskomplex spritt över 11 kvadratkilometer, det är ju rätt så rejält grejer alltså. De flesta av dem är medborgare i europeiska länder såväl som Kanada,
sa Konashenko och tillade att ryska styrkor har avlyssnat radiokommunikation från anläggningen på 6 främmande språk. Det räcker nog inte. Efter överlämnandet av mer än 1000 medlemmar av Ukrainas 36:e marinbrigad vid Ilyich stål- och järnverk i Mariupol tidigare veckan, vilket Ukraina förnekar, erbjöd den ryska militären försvararna i Azovstalens sista chans att lägga ner sina vapen och kapitulera på söndagen morgonen och lova att alla som lägger ner vapnen är garanterade livets bevarande. Någon sån kapitulation ägde ju inte rum då, och dunkandet av tunga vapen, alltså det är indirekt eld vi pratar om, artilleri alltså, kunde höras nära anläggningen på söndags eftermiddagen. I händelse av ytterligare motstånd kommer alla att förstöra, sa Konashenko. Låt mig påminna er om att utländska legosoldater inte har status som kombatanter enligt internationell humanitär rätt, sa Konashenko. De kom till Ukraina för att tjäna pengar genom att döda slaver. Därför så är det bästa som väntar dem ett straffrättsligt ansvar och långa fängelsestraff. Men det är alltså ingenting man behöver ta någon som helst hänsyn till i det här fallet. Det är bara att mala ner skiten helt enkelt, i den meningen. De kan inte få hur många chanser som helst, eftersom varje ny chans de får, ja, de kommer använda den för att gynna sig själva på bekostnad av den civilbefolkning som alltid hamnar i kläm där, i de sammanhang. Så där kommer den här in avvägningen, då måste du väga lite grann. Alltså, någonstans så måste man sätta stopp för det här, helt enkelt. Och det blir collateral damage här, alltså. Det blir en följdskada som man inte kan undvika, men för att inte det här ska förvärras, och då måste man göra så. Det går inte längre alltså. Och man kan inte låta dem hållas, för då kommer de ju hålla på till fan alltså. Och det går inte alltså. Ja, några av de här som gjorde den här resan då, rekryteringen minskade dock i mars när det är med militär erfarenhet och pausa helt plötsligt bara. Så en talesman för Ukraina, så kallade internationella legion, berättade för kanadenska medier att, ja, med att skicka och otränade frivilliga till fronten höll på att bli mer av ett hinder än en hjälp, och tillgångarna på skjutvapen och ammunition började ta slut redan då alltså. Några av de här som gjorde resan delar med sig av skräckhistorier på nätet om att ha skickats så till frontlinjerna med otillräckliga vapen och ammunition, medan rekryteringen led efter att ett ryskt missilangrepp jämnade ut ett träningscenter för de här utlänningarna nära den västukrainska staden Lvov då. Och upp till 180 utländska legosoldater och en stor mängd utländska vapen förstördes av Konashenko då. Alltså, det här är ju någonting som pågår hela tiden, och svenska medier, de beskriver det på ett lite annorlunda sätt alltså. Och det får man ju förstå, att de är nog tvungna helt enkelt, för de ska framställa sig själva som fullkomligt opålitliga och någonting som människor ska akta sig väldigt noga för att lyssna på överhuvudtaget. Och muslimska ungdomar attackerar då en sån här påskprocession i Spanien alltså. Och det här är ju liksom, kastar då stenar och projektiler och så vidare. Och optiken är ju liksom obestridlig. Antingen så är muslimer till en anmärkningsvärd stor omfattning helt dumma i huvudet då, eftersom de håller på så här. Eller så är det här regisserat alltså. Redan på hemmaplan alltså. Så. Jag menar, någonstans måste man ju så att säga, det här djupa staten ställer till med saker genom infiltration och korruption. Vad kan det här vara för någonting? Är det svårt det? Ja, och som man säger så här då, att de här människorna då med då påbrå eller i alla fall släktingar och så vidare i ett annat land då, inte skulle ha lyckats upptäcka vilka krafter det är som exploaterar de här länderna. De har ingen aning om det, de har aldrig sett, de har ingen aning, ingen dyning. Nej. Och det är samma företagsintressen och så som finns i det här landet. Ja. Ja. Mm. Men där nere är de så jävla rädda så de flyr ifrån. Mm. Det gör de. Och så åker de hem till lejonets kula. Och då får de helt plötsligt för sig att nu är det lämpligt, nu är det time för lejonbrottning. Mm. Mm. Och så får de inga straff, eller?
Nej, fan vad konstigt. Mm. Mm. Och då kommer Joakim Lemot. Och Rasmus utan pall liksom. Ja. Det är no-brainer helt enkelt. Ja, ja. Mm. Ja, vad ska man säga? Är det seriöst det här? Den svenska befolkningen sätts på svåra intellektuella prov. För vad är det här för någonting vi ser framför oss egentligen? Alltså? Ja, ja. Vi får väl satsa på lite flera sådana här enhörningsstuterier. Det verkar ju bra. Ja, det är ju som det är liksom, helt enkelt. Och man kan väl säga att kommentatorsfälten är ibland okej, okay, ibland förfärande faktiskt, rent ut sagt. När många sådana här som känner att det här gamla temat känner jag igen, den här frustrationen vill jag ge utlopp för. Det är bara att säga det, ge fan i det och tänk först istället, ja. Ja, ja, på temat adoptionscentrum då, det här svenska företeelsen då. Det säger vad det säger när Expressen publicerar såna här, alltså de gamla omisskännliga takterna från den svenska eugenikens vingslag dånar nu över informationsslagfältet. Ja, det är faktiskt också bara vad det är det här i ljuset av verkligheten. Det är bara att konstatera att nu kommer det. Människohandel i sin yttersta potens framför den falska solidaritetens altare. För den egna nyttans skull alltså. Alexandra har burit 4 barn i magen. 2 av dem är hennes biologiska. 2 är barn vars föräldrar anlitar en agentur som förmedlar hennes tjänster. En frisk livmoder som burit barnen hela vägen fram till födseln. En stark kropp som klarat att föda barn utan komplikationer. Alexandra, inga synpunkter på uppdraget, säger att ja, hon gillar barn och vill hjälpa barnet att födas. Och de som har ännu mera behov av pengar, de, och man kan ju säga att det här är ju liksom på den nivån där man har då liksom ja, den här typen av hantering då. Då är det ju som sagt, det har naturligtvis inte bedrivits labbförsök på sådana här barn liksom. Och för det talar man ju precis om för den här mamman, vad som ska hända med det här barnet och så vidare, det är klart man gör det. Och det är statliga instanser och fina forskare från väst och sådär, då vad kan möjligen gå fel liksom. Ja. Och i den här delen av Ukraina finns det ingen som höjer på ögonbrynen över att de burit någon annans barn. Alexandra säger att hon har många bekanta som varit surrogatmammor. Ja. Ja, ja. Och att det till och med är mycket vanligt i hennes kretsar. Ja, men se där, de jobbar. Hon jobbar där det finns jobb och när det finns jobb. Alltså, att vara surrogatmamma är också sorts arbete. Ett sätt att tjäna ihop pengar till att bygga hus till exempel. Ja, som ens barn kan bo i. Ja, ett jobb där det går att tjäna så pass mycket att det skulle ta flera år av vanligt arbete att nå upp i samma summa. Ja, men se där, ja, ja, ja. Så det går att köpa sig till det här alltså. Ja, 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 ja. Det är ju faktiskt, efter första gången byggde jag mitt hus, efter andra gången tänkte jag renovera huset, säger Alexandra. Men så blev det ju inte nu då. Nej, nej. Nej, det är ju klart alltså. Mm. Och sen är man tvungen att ta upp den här grävreporten Mattias Karlsson. Han har kartlagt då det här med Putins kärnvapenfabriker och vapentillverkare som försörjts av en stridsrum utrustning från svenska storföretag som Sandvik, SKF, Seco, Tools och Atlas Copco och så vidare. Ja. Mm. Gör de det här frivilligt? Nej, det gör de inte. Finns inte. Och om det skulle vara frivilligt så måste man ju ställa frågan. Varför har de inte gjort det tidigare då? Ja. Ja, ja. Man kan säga att en sak i det här är uppenbar, det är alltså den globala handeln med organ från foster sköts av Planned Parenthood International. Och FSU grundades alltså som sa 1933 och en banbrytande svensk organisation som arbetar inom området sexuell reproduktiv hälsa och rättigheter. RFSU är en ideell icke-statlig organisation utan partipolitisk, facklig eller religiös tillhörighet. Vi driver projekt och program för att främja tillgång till sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter, både i Sverige och internationellt. Alltså. Vi har också en klinik för sexuell hälsa i Stockholm som tjänar samhället, samt ger en ovärderlig källa till lärande för organisationen. Dessutom äger vi ett företag som tillverkar och säljer kondomer, glidmedel, sexledsaker och graviditetstest. Ja,
RFSU har en ledande roll i att forma den politiska agendan. Men de var ju opolitiska här nyss. Det är till att vara konsekventa, vill jag säga. Ja, det vill jag påpeka faktiskt. Ja, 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 jag formar den politiska agendan om jämställdhet. Liksom SRHR i Sverige. Och internationellt, ja, International Planned Parenthood Federation grundades av RFSU och andra aktörer. Och RFSU förblir då. Och det här gjordes 52 då. Jag menar, ja, som där alltså. Det, ja. Det där är lite, är det bra det där? Det blir, hur blir det med respekten för mänskligt liv då? Det är väl trots allt det högsta värdet vi har, va? Antingen det är på enskild nivå eller om det är gemensamt. Och det måste vi nog vakta lite på faktiskt. Annars kommer det här gå riktigt dåligt. Det är helt säkert. Det är helt säkert att det kommer göra. Som sagt, det här med att sälja fosterdelar, det är, ja, som sagt, det här med barnen och Ulf Kristerssons tystnad och adoptionsbyrån och, ja. Men att Kristersson har varit stacklad under lång tid, det kan vi vara helt jävla säkra på också. Det är, liksom, det är inte så mycket att diskutera om faktiskt. Ja, det är, ja, det är mycket speciellt får man säga i det här läget. Det är inte annat faktiskt. Och i när DI ska ge sin syn på det här då liksom, då låter det inte riktigt, ja, låter ju inte riktigt likadant helt enkelt. Och det är ju av förklarliga skäl helt enkelt. De måste ju hålla det här igång då. Som sagt, de här våldsamma upploppen finns nu alltså även i Sverige alltså. Och de finns även beskrivna i att de finns i Sverige i till exempel då Gateway Pundit, som ändå är då större mediekanal numera än vad ABC är de här nya eller, ja, mätningarna. Och ja, som sagt, det här blir vad det blir nu, och det här är, ja, tillfället för kanariefågeln i kolgruvan alltså, och när jallarhornet då, eller the bullhorn, kommer att föras över i det här. Där är vi just nu. Och det kan man ju tycka är som det är. Det är bra naturligtvis. Om det finns barnfabriker i Ukraina, så var väl det lilla ämnet då som vi tog. Och som sagt, det här med att kapa justitiedepartementet som har gjort, det är ju ingenting nytt att man har gjort. Det här är Stockholmsbyråkratin som har spritt sig helt enkelt. Och sen är det inte mycket mer med den saken. Och ja, det här med att SAS-mandatan där var användarskapad, alltså det är ju liksom inte heller så där jätteöverraskande. Det här var i säck långt, långt, långt innan det kom i påse. Och ja, i Ukraina har man då upptäckt då massa miner. Det här är liksom en mycket speciell grej som den här prinsessan Diana var mycket intresserad av. De där minerna, ja. Mm. Fanns det något som tillverkade miner då, med andra ord? Mm. Ja, de där var ju inte så där jättebra i förhållande till, vad ska man säga, olika internationella regler och stadgar. De var inte så där jättelyckade då, nej. Vem vet alltså. Dyker de där upp? Minerna? Minfrågan liksom. Mm. Men de som använder sig liksom som någon sån här terrorverksamhet och i olika krig inom kolonialväldessammanhang då. Alltså sent, och hon var mycket, Diana, hon var väldigt mot de här minerna. Just. Som då det militärindustriella komplexet som framställde, ja. Undrar om hon hade någon koll på det där med BAE, Banda bin Sultan, Margaret Thatcher. Var väl hon förresten? Var det inte hon som pushade som fan för att han är nära Top of the Pops pedot där alltså. Var det, va? Ja, just det, han, och han
Men han kände ju prins Charles, ja. Så var det, ja. Prins Charles bad ju honom om råd i allt från vilken slips han skulle ha till vad han skulle säga och vilken storyline han skulle hålla sig till i olika framträdanden och sådär. Det var jävla konstigt det där, alltså. Fan, vad märkligt. Ja, B och E visst lite om miner, det tror jag. Det tror jag nog. Ja, James Savile. Ja, jag vet inte. Konstigt det där, alltså. Jaha, ja, det är ju lite sådär speciellt, alltså. Och, ja, många har ju svårt att ta till sig. Många blir helt förtvivlade nu när deras tillvaro bara kollapsar, alltså. Och ja, vad ska vi säga? Det är många som har det svårt nu, alltså. Det ska man också förstå, alltså. Det, ja, skyll dig själv. Visst, det är ju lätt, men ja. Det hjälper inte mycket egentligen att hålla på sådär, alltså, även om det kan kännas, ja, skönt en sekund eller två, liksom, så, ja, i långa loppet så är inte det liksom, ja, det är liksom ingen höjdare då, om vi säger. Ja, och man slår ju mynt av det här med Amazon till exempel, Jeff Bezos, och det är naturligtvis det tech-miljardärerna, ja. Och det är klart att man måste hålla sig med några egna, ungefär som Putin faktiskt har några egna oligarker, då menar jag egna verkligen, alltså. Det kommer inte bli mycket kvar om dem då, men han kommer i alla fall ha en möjlighet att ha så att säga räddat ansiktet för sig själva och inför andra. Så är det också. Och när det gäller då Elon Musk, så får man väl gå för att vara skäligen misstänkt, för han har varit med i den här planeringen under lång tid eftersom det handlar om honom. Till exempel, och så han inte gör någonting annat än man ska göra. Sådär. Mm. Och sen får man ju så att säga bedöma det som man vill utifrån sin egen förmåga att förstå det större spelet, alltså. Det får man ju också tänka på. Jaha, brotten är fortfarande viktigast för väljarna, säger Lena Melin, alltså. Och ja, vad ska man säga? Hennes monetärmekaniska genialitet kanske kan uppfattas som lätt gränssatt till och från, naturligtvis inte alltid, eller kanske alltid eller jämnt, ja, så, ja, som sagt, och politikerna har med kriget i Ukraina redan vänt blicken mot akutare frågor. Frågan är hur man komparerar det akutare, akutaste. Jag tror det blir mer mest där, alltså, om man använder svenska. Men Lena är ju som sagt journalist på Aftonbladet. För övrigt Torsten Krygers firma en gång i tiden. Men och jag tror inte arbetarrörelsen har kvitto fortfarande på förvärvet. Men det kan ju vara som det är. Vi kan ju lämna det där. Och så ska ni komma ihåg också den här. Det fanns en sån här partikongress på Sossarna 1941 i Örebro där, alltså. Och det har att göra med de här transiteringsfrågorna. Där fanns det förut, och nu när det är nya tider, så att säga, med tillgängligheten på internet och så. Det här kommer ju smygas ut. Det kommer inte bara säga pang, naturligtvis inte. För det blir bara meningslöst. Alltså, det här kommer ju liksom släppas. Ungefär som man kan säga så här. Det stod ju att det grundades som Margaret Sanger och Planned Parenthood. Det stod det inte för ett år sedan. Då fick man, skulle inte koppla, liksom, göra kopplingarna med Myrdal och hålla på och greja. Alltså, det var inte läge då. Och då blev ju tjurigt när man gjorde det i alla fall. Då. Det är sådana här saker. Alltså, det här ska gå i rätt takt. Det ska inte gå liksom i, ja, som undertecknas i det värld ofta har varit, liksom, att nu gör vi det så här och sen blir allting snabbt och klart. Liksom, sådär. Nej, så är det inte. Alltså, det är ingen bra grej. Alltså, man får faktiskt finna sig i att det tar lite tid. Alltså. Ja, och väljarna tänker långsiktigt här nu, alltså, och som sagt, redan den förnya våldsvågen med koranbränningar och våldsamma upplopp höll de fast vid att lag och ordning är, men det svenska rättssystemet är ju vad det är då, och vad ska man säga, ja, om systemets mekaniska funktion som gör allt fler fattigare över tid, så tog det en konsekvens där utav vara ökad brottslighet. Det kanske inte är kärnfysik egentligen det där, alltså, men det är möjligt att jag har missuppfattat det där eller så, alltså. Ja, det är ju lite eljest kanske. Och
Och vad ska vi säga? Twitter som sagt, de säger att det där var ingen bra idé då, och det är som sagt en styrelse som säger det, och styrelsen representerar ju ägarna, och det tycks de skita i, med andra ord. Och det blir naturligtvis väldigt intressant att se vad det blir av den saken med tiden, alltså. Och ja, vi måste ta en skifu också, det är viktigt som fan, alltså. Det här är bra, så in i helvete. Det var ingen som visste någonting. Skifu är då alltså ett Sundsvallsföretag, ett kommunalt bolag, och det kan jag säga så här, det får ju allt annat att framstå som jag vet inte vad. Det finns inte en krona som de inte har varit att tafsa på, och mängden muter i de här sammanhangen är närmast obeskrivlig, och sett till beloppen är det helt ofattbart att de har kunnat hålla på så där. Och det här kan de naturligtvis inte göra med mindre än att den politiska ledningen i kommunen är tillräckligt medveten om för att kunna undvika att trampa i det här, alltså. Och man kan ju säga så här då, ryska rykten om ekobrott gick i flera år. Kommunens höga chefer, vi visste ingenting. Nej, okej. Okay. Ja, sedan 2012 har det gått rykten om oegentligheter på kommunala skifer. Och ändå hände ingenting på 8 år. Nej, precis alltså. Vi visste ingenting, säger de ansvariga på kommunen. Skifus uppdrag är att äga, förvalta och utveckla fastigheter åt kommunen. Misstankarna mot bolagets förra vd handlar om ekobrott i den hanteringen. Ryktespridningen om oegentligheter kom igång redan 2012. Under åren som följde undersöktes ryktena, för de kom direkt bara de här ryktena. De gjorde inte det här tyst i början för att undvika. Men så kunde de ändå hålla på i 8 år till. Och då kan vi ju vända vården för oss. Har det någonsin ens varit på något annat vis? Nej, svaret är naturligtvis absolut inte, under inga omständigheter. Utgångsläget måste direkt vara det här har pågått för alltid. Det här är den institutionaliserade korruptionen inkarnerad i Sveriges Calcutta, det vill säga Sundsvall i svenska Indien, Norrland. Ja, det är ju bara som det är, helt enkelt. Och där har vi hela ligan då, inklusive Dumbodil. Och ja, vad ska man säga? Fantastiskt, helt enkelt. Det blir klockrent vad det lider. Alldeles säkert. Och vi ska inte bli förvånade då om de som ägnar sig åt att städa det här på riktigt har, så att säga, granskat de här personerna som nu har fått uttala sig och tala om att de inte visste någonting. Det är ju så det går till då, så att säga. Och ja, de får ljuga in sig, helt enkelt, nu. Mm. Låt dem fortsätta ljuga, låt dem visa och så vidare. Avbryt inte dem som håller på att förstöra för sig själva i det här. Nej, faktiskt. Jaha, och Zelensky pratade med Andersson i går morse, eller om det var i häromdagen i alla fall. I USA börjar dyka upp det här med skuldmättad och off the cliff we go, alltså. Och ja, jag vet inte. Det är ju som sagt inte riktigt det här med ja, konceptet där, va? Och utifrån tillväxtkravet, alltså att räntan inte skapas inom ramen för det nominella lånebeloppet, alltså. Det där är ju liksom, man undrar ju lite stilla, är det verkligen, är det ens möjligt att det kan vara så här dumt? Är det, eller vad är anledningen till att det inte nämns? Hur kommer det sig? Vad beror det här på egentligen? Ja, ni förstår ju själva, det är ju liksom lite pinsamt egentligen att behöva sådär, alltså. Ryssland sparkar ut fler EU-diplomater, och det är inte så mycket att säga om den saken. Och ja, som sagt, Det är ju mycket extravaganser, det är mycket yvigheter nu, och man ska väl kanske säga då att akta er för det här med att liksom Vladimir Putin har meddelat att han har räddat 35 000 barn. Det må ju vara som det är med den saken, men vi kan konstatera så långt så här att man har i alla fall från den sidan som ska skydda den djupa staten sagt så här att det finns såna här mammor som föder barn liksom, och så kan man hålla sig där, så kan man ju liksom utveckla det och sätta det i samband med vad som finns i övrigt på det här, så får man ju liksom de här parallella perspektiven, och så kan man titta i sekvensen och så kan man korstabulera och så vidare, så kan man ju dra då och, ja, så att säga, förlänga då de här
sekvenserna då, eller extrapolerar dem då, så kan man ju se vad hamnar man i det här. För de kan det vara målsättningen verkligen där. Ligger den här målsättningen inom ramen för det intresses, normala intressesfär, eller skulle det vara trendbrott i så fall då? Sådär. Och oftast handlar det då om enskilda nyttomaximeringsintressen, och man behöver ju inte gå så långt från det, och då ser man kanske att det där passar ju in faktiskt. Och så vidare. Det här får man ju tänka på nu, att om man då säger att Vladimir Putin sa att han hade räddat 35 000 barn och så vidare, så räcker det med att säga att han har bara räddat 17 000 barn, så är ju trovärdigheten hos den budbäraren borta för tid och evighet alltså. Så man får vara lite återhållsam i den ändan faktiskt, det är bättre. Och Gesara och Nesara och ja, de här va, de har fortfarande inte jättemycket av bankernas balansräkningar i sina förklaringsmodeller för vad det där egentligen är för någonting. Så är det också. Och att det här ska liksom gå från en dag till en annan med samma mindset på befolkningen i allmänhet, det är ju faktiskt direkt olämpligt, men det förstår ju vem som helst egentligen. Så det behöver vi ju faktiskt inte sitta och tjata om på det viset heller. Ja, jag vet inte, det här med Love Me Tender och Elvis Presley alltså. Vad är det där för någonting? Är det ett fientligt övertag det här alltså? Eller är det en uppmaning till aktieägarna att antingen blir ni av med alla stålar, eller också lär ni ju höra av er helt enkelt. Ja, det fattar nog aktieägarna, att de ska få mer betalt än vad det är värt. Eller också kommer de knappt få något betalt. Jag undrar vilka de väljer. Och jag undrar hur det går för styrelsen. Kan det gå på så många olika sätt? Alltså inte, nej, det är nog rätt. Det kan nog inte det, nej. Det kan vara alldeles riktigt faktiskt, det kan det vara. Ja. Och det här med konsten då, så att säga. Det här med att sälja en blågul bild med ja, för 46,5 miljoner dollar. Hur ska någonsin skattemyndigheten kunna komma åt de här sakerna? Men jag har köpt en idé. Vad är det för idé? Det kan vi inte berätta för dig. Då är den inte värd någonting. Det gäller ju att det är bara jag som kan den här idén och vet den här idén. Och så vidare och så vidare. Så här. Det är materialrätt, förstår du väl, din jävla idiot. Vi värderar det här patentet, jag och säljaren, till det här. Eller den här idén, den här tanken. Och så vidare. Jag får önska dem varmt lycka till nu, alltså jag som kommer. Det kommer att verka rätt dumt det som har varit. Det är alldeles säkert i det nya ljuset och verkligheten. Helt jävla säkert dessutom. Och som sagt, det är ju inte upp till Elon Musk att bestämma vad folk ska tänka. Det är ju upp till Mika Bleszinski alltså, och Morning Joe. Ja. Och med det, kära vänner, så tycker jag att vi har väl gjort en, ja, det är ju fortfarande söndag i och för sig då, fast det är måndag. Så får man väl säga att det är speciellt. Vi kan lägga till att det är risk för brist på kemikalier och rena vatten i och med det här i Ukraina. Och det är naturligtvis Vladimir Putins fel. Ja, och som allting annat alltså. Och ja, allt ifrån Fredrik Reinfeldts frisyr alltså till Morgan Johanssons längd. Det är Vladimir Putins fel, helt enkelt. Och nu när vi vet det, så kan vi inte förvänta oss något annat, att det här kommer att gå jävligt bra för den humanitära stormakten, som inte alls är dömd att upptäcka att dess befolkningsmässiga välstånd offras på det falska solidaritetsaltare. Nej, så är det ju. Och det är en fantastisk tid. Och ja, vi kan väl lägga till också då, det var lite tyst från Saudi sa vi, men i alla fall så har ju MBS då, ja, han har faktiskt tagit tag i den här frågan, och han har tagit 9 stycken framstående domare faktiskt, och anklagar dem för då högförräderi. Och nu är det möjligt att det har blivit lite annorlunda i den saken, men förmodligen är inte den saudiska rättvisan ännu riktigt den som man skulle vilja bli utsatt för i sin allra mest barbariska form, det har jag svårt att tro. Kanske.
Men han är faktiskt rätt skön den här liran, det måste jag säga alltså. Ja, det är som det är faktiskt. Och det här med amerikanska valet, det går som det ska. Och vi ska slå ett slag också för det här med då, ja vad ska vi säga, Christian Birkeland alltså, som skickar brev till familjen Wallenberg där, 1906 alltså. Det är samtidigt när Gustav Oskar är i Japan som första västländska diplomat och skriver avtalet med Kina som fortsättning på opiumavtalen och så vidare. Det här är i tiden för när man har bildat det här Ostasiat, som sen blir en sån succé och så vidare. Det verkar som att man känner till det här med kärnkraften ännu. Det var lite djupare kaninhålet än vad vi har berättat. Ja. Men nu är ju många nere på Meitner-nivån här och tittar. Vad fan, jävla konstigt kaninhål. Jag visste en gång ner också. Det är ännu tidigare alltså. Lacho. Vad kan det bli av det där? Han blev helt bortglömd också. Det är nästan helt bortglömda vetenskapsmannen alltså. 1867 till 1917. Det ska man tänka på faktiskt. Ni kan googla på honom, Christian Birkeland. Det där är väl värt att titta på. Och oftast är det så här, när man börjar krypa ner de här sakerna, då hittar man en jävla Helmut Ternberg alltså. Ja, och sen så hittar man en annan och sen hittar man en till och sen, men de där är ju för fan gifta med varandra liksom. Och så vidare. Och så håller det på så där. Det är som ett jävla gytter av gångar. Och de tycks sitta ihop allihopa. Det är lite fantastiskt, måste jag säga. Och när man tittar på det här med Lise Meitner och Christian Birkeland, alltså, det är ju som det är alltså. Och ja. Det är väldigt, väldigt, väldigt konstigt det där. Men att hon är inblandad är alldeles säkert, att hon har suttit uppe i Ljungaverk. Hon kan ha suttit en stund i Ljusdal också. Så där alltså. Men fabriken, här gummifabriken är bara ner, som sprängdes i luften av en anledning. Den exploderade inte bara från några förgasarmembraner i alltså. Och dessutom fanns det inga noteringar på någonting whatsoever. Det var så viktig forskning som man hade så bråttom till resultatet, sa man. Så man förde inga anteckningar. Och ja, som sagt, det kanske säger av sig själv vad det är för någonting. Men med det, kära vänner då, så ja, vi får tacka för den här måndagens uppmärksamhet. Och ja, påsken är slut i natt, eller vad säger jag. Men vi får önska er en trevlig avslutning på påskhelgen, och så hörs vi senast på onsdag. Och som sagt, ett stort tack för allt ni gör. Det är fantastiskt att få vara med om det här tillsammans med er. Så syns vi på onsdag. Hej!